Där är vi live med bröderna Lidberg. Ja. Tja Martin. Tjena. Och tja Jimmy. Ja, tjena, välkomna tjena. Till Tjena kompis studio. Tonkan. Ja, jag är också här. Ja just det, förlåt Tonkan. Kan vi inte göra så att det syns någonting här så här? Hur menar du då? Ja, men det här, det brukar ju vara en grej. Där kan du se. Ja, okej. All right. Som sagt, välkomna till våran podd. Vi har fint besök idag av både Martin och Jimmy Lidberg. Två av Sveriges och världens främsta brottare när det begav sig. Det är några år sedan nu. Ja, tydligen var snabbt. Ja. När la du av? 2007. 2007. Ja. Jag gjorde mitt EM 2004 och sen så tänkte jag komma back till 2008 i Peking då, men det blev aldrig så. Ja. Och Jimmy körde lite längre. Ja, lite längre. Jag slutade efter OS i London då. Men jag hade och vilket sätt att sluta på? Ja. Det var ett bra sätt. Jag har kollat idag. Jag har suttit och tittat på videoklipp på er båda. Jag har kollat på matchen mellan Karim Gaber och Martin och så kollar jag på din match. Okay. Ja, det är mäktigt alltså. Samma creepy låter. Jag har kollat på er idag. Jag har gjort research. Ja, det är bra. Ja. Nej, men sen gjorde jag också något litet... Eller jag hade någon liten tanke där med att göra comeback. Så jag gjorde någon match i Bundesliga 2013 också. Mm. Men ja, det var det sista mästerskapet. Mm. London. Var det skador eller var det att nu räcker det? Eller? För min del var det nog en kombination av ganska många grejer där. Jag hade ju, alltså allt som hände fram till 2012, mycket av det som står i boken som vi inte har berättat om tidigare heller med farsan och familjen och allt det där. Och sen hamnade jag själv i en tuff situation med skilsmässa och det efter London. Så det var väl mycket det mentala som spökade för mig. Sen hade jag också problem med min höft. Så att det var väl lite liksom spiken i kistan när jag försökte det 2013 och kände att fan, dels har det varit alla de här tuffa åren, mådde väl inte 100 mentalt och sen dessutom liksom kände att kroppen började begränsa när jag hade ont hela tiden. Mm. Så att det var någon form av kombination tror jag. Är det från alla krigen i gymmet, alltså på mattan? Där måste de svåraste matcherna ha varit nästan. Ja, nej men brottning är ju ni som har prövat och hållit på också vet ju att det sliter ju otroligt mycket. Och framförallt om man har hållit på i väldigt många år. Mm. Alla de här lyften och vriden och kasten. Och så, det blir ju extrema belastningar och påfrestningar. Ja. För er som tittar, ni kan ställa frågor så ser vi dem här i kommentarsfältet. Så ställ gärna frågor till Martin och Jimmy under resans gång här. Vi tänkte vi skulle prata om er bok som kommer ut den 18 oktober. På söndag. Ja. Och den heter Brottarbröder, en fight för livet. Stämmer. Och jag har förstått när jag har tittat lite grann på era sociala medier och vi har pratat lite grann så här att det har varit rätt tufft att skriva den där boken. Ni har skrivit den tillsammans. Så jag tänkte vi ska prata lite grann om det. Och sen såklart om kommande planer på träningsanläggningar. Och sen är jag intresserad av att veta hur tufft är det att träna brottning på elitnivå. Så det är liksom vårt fokus och vi håller på en timme ungefär. Bra, yes. Spännande. Den här boken, berätta, varför skriver man en bok nu tillsammans med sin bror om en kamp för livet? Varför kom den idén? Jo men alltså, vi kommer ju från speciella uppväxtförhållanden och det är mycket av de här delarna som vi hela tiden har hållit inom oss själva om man säger. Vi har pratat mycket om det där, att vad beror det på att man inte har öppnat upp sig tidigare. Men jag tror att det har haft att göra med att dels för att skydda sina nära och kära. Och sen har det funnits en skam över hela också. Man vill vara som alla andra. Mm. Även om det finns andra som också växer upp i olika former av missbruk och sådär. Men för oss var ju brottningen lite fristaden och man ville hålla isär de här världarna lite grann. Att liksom, man ville få vara den här brottaren som satsade mot de där målen och inte blanda det med allt det andra som hände där hemma. Så jag tror att vi pratade ju mycket internt och sådär, men höll det väldigt mycket inom familjen. Mm. Så det är ju, ja, det var inte så många som känt till då hur det har varit. Men ni är uppvuxna i Farsta och er pappa hade ett spelmissbruk. Om man ska ta det lite från början så på 80-talet så var ju vår pappa då, tillsammans med några andra de första illegala spelklubbarna som ploppade upp här i Stockholm som de låg bakom. Mm. Och pappa var ju, han ansågs väl som en av Sveriges största spelare
på 80-talet och det här fortsatte ju sen och eskalerade 90-talet och sen den mörka delen av det hela, det finns ju såklart en ljus del också, men den mörka delen av det hela var ju att det gick väldigt mycket upp och ner. Mm. Han hamnade i väldigt problematik med skulder och blev hotad till livet och det var många olika delar på vägen som har varit en enda stor röra egentligen. Mm. Och man får följa med i den här storyn och det är en av de röda trådarna tillsammans med då brottningskarriärerna som löper som den andra röda tråden. Mm. Lever pappa idag? Han gör ju det. Jag vet inte, jag och Martin brukar lite skämta och säga att det är konstigt att han lever med tanke på att det har varit allt från att han var nere långt på botten när det gäller liksom alkoholen, han har inte skött sin diabetes och allt det där och sen att det fanns ett pris på hans huvud och sådär. Så men han har på något sätt lyckats trockla sig fram och vi är jättestolta över att han har tagit sig ur missbruket och kämpat för att han var riktigt illa där han framförallt då 2010-2011. Mm. Och när är det då eran, vad är du någonstans då i din satsning liksom? Det är det som är grejen, att den här boken löper från egentligen när jag föddes då. Mm. Och då är Martin 9 år redan och sen framåt när Martin är på toppen av sin karriär, när han vinner VM 2003 och sen fram då när jag tar över stafettpinnen och börjar ta medaljer på EM och VM och sen ser det mera mot OS. Och om man följer med då så blir ju pappas det här delen med spelet och allting, det eskalerar ju hur närmare OS man kommer, så det stör ju såklart min satsning något enormt. Mm. Och Martin får ta på sig lite rollen som den som ska sortera i det här lite grann och vi väljer väl lite två olika vägar. Jag tycker väl under en period att farsan har förstört tillräckligt liksom, att vi måste skydda morsan medan Martin är lite mer medberoende med farsan och tycker att men vi har bara en farsa liksom, vi måste göra allt vi kan här. Så att vi får lite två olika förhållningssätt till det där. Så att det är lite där man har boken liksom. Ja, men sen har vi en tanke med att varför vi berättar, det är för att vi vill kunna inspirera andra och liksom, hur tänkte vi i de här situationerna när det var som värst och hur lyckades vi kanalisera det här negativa till någonting positivt i andra sammanhang inom brottningen då. Mm. Var brottningen en bra terapi för er? Just där på mattan är ju svårt att tänka på allt som just hände hemma eller att vad det nu kan vara liksom. Nej, men vi fick en bra balans. Det mörka som skedde hemma då, vi visste ju aldrig vad som skulle hända. I ena månaden kunde vi inte betala räkningar och nästa månad så kunde finnas obegränsat med pengar där hemma. Så vi åkte en känslomässig berg- och dalbana. Mm. Så att brottningen blev ju våran fristad. Där fick vi våran energi, de här endorfin- och dopaminkickarna. Och precis som Jimmy är inne på, den här beroendegenen som vi har i våran släkt. Vår farbror var narkoman, dog. De hittade han i Gamla stan i en gränd när han var 29. Farfar var alkoholiserad, pappa hade ett svårt spelmissbruk. Vi har ju ärvt den här genen också, men vi lyckades kandalisera den på någonting positivt som brottningen och idrotten. Beroende av brottning istället. Precis, men du har dopamin, endorfinkicka där också. Mm. Och vi var ju tvungna att träna extremt hårt för att få det här påslaget som fick oss att må bra. Så det är också din fråga, just det här med varför vi har berättat. Det är ju för att inspirera människor att vi har ett val i livet. Man kan inte alltid skylla på sina gener eller sin historia eller på föräldrar eller lärare eller vad det nu är, utan vi har ett eget val här i livet. Och bakgrunden till att vi faktiskt började berätta, det var att vi träffade en journalist, en författare som visste vem vår pappa var och ställde mycket frågor och vi började berätta och han tyckte han ville bara veta mer och mer, ville träffa oss och blev så otroligt inspirerad av vår berättelse, våran historia, och han började bearbeta oss om att skriva en bok. Sen blev det Samma han som har gjort den här filmen Jimmy the Wrestler, är det finns det någon koppling där eller? Det finns kopplingen där, är ju att han också hörde talas om att boken var på gång och sen så ville han göra en liten kortfilm. Och där han hade mig som utgångspunkt, för han tyckte att Martin har funnits som utgångspunkt i vissa andra sammanhang. Mm. Så ville han väva in det här med uppväxtförhållanden och allting. Mm. Så det är ju en kortfilm som har löpt som ett sidoprojekt. Okay. Men sen nu har ju även vissa, alltså filmbolag visat ett litet intresse för boken som helhet. Och det kanske kan bli en långfilm i framtiden, det får vi ju se. Men
Så ja, de ville göra, vi skulle träffa regissörer och det är ganska snart. De ville följa upp boken med att göra film då. Fan, första gången jag känner mig taggad på att läsa en bok. Jag läste Mio i sexan och nu känner jag att nu är det dags. Nu är det dags igen. Men det här med beroendegener är ganska intressant, för det känns som att antingen går det skitdåligt eller går det skitbra för dem. Mm. Alltså, det har gått väldigt, ni är otroligt framgångsrika inom er sport. Och hade ni inte kört brottning, vem vet hur det hade kunnat bli då? Ja, men så är det ju absolut. Och jag hade ju en period i mitt liv när jag slutade med brottning, nästan ett år, då var jag runt 15 år. Mm. Och hamnade lite snett, fel gäng och gjorde lite hyss och dumheter sådär. Men någonstans så fanns alltid, framförallt det här med droger. När många av mina kompisar och ute i Farsta började pröva på droger, så var jag alltid liksom, nej, det är aldrig i livet. För jag hade sett baksidan med vår farbror som dog då, i heroin då. Så nej, men man vet ju aldrig. Och vi pratade om det också under boken. Vi har ju fått bearbeta mycket, jag och brorsan. När vi tittar tillbaka på vårt liv så tänkte jag, fasiken vad vi har varit med om grejer. Sånt som man liksom har förträngt. Mm. När började ni och det här arbetet med boken? Hur länge har det pågått liksom? 3 år från att vi började diskutera. Första, precis när vi fick frågan första gången. Men då var jag i alla fall, jag tror Martin hade lite samma inställning från början. Att nej, men det här är ingenting man vill dela med sig av. Vi vill inte hänga ut någon och sådär. Men sen så vände vi och vred på det lite fram och tillbaka. Och så bara, men varför inte egentligen? Om man kan hjälpa, inspirera någon annan. Ska man ta med sig liksom sånt här ner i graven? Så det var väl 2 år sedan ungefär som vi väl började skriva de första raderna. Och vi har ju en medförfattare, det är viktigt att säga, som heter Theodor Lundgren då. En väldigt duktig författare. Så tillsammans med honom har vi 3 skrivit. Och... Mm. Vilken grej. Mm. Det är superhäftigt. Alltså. Jag ser verkligen fram emot att få läsa den. Okay. Det ska bli coolt. Ja. Finns det en ljudbok? Det finns också. Vi håller på. För oss som har dyslexi. Ja, men det tar väl en månad ungefär innan ljudboken kommer. Ja, det gör det. Ja, okay. Bra att du kan det bli en bok. Ja. Tack. Då har alla läst den. Ja, sen var ju tanken, som jag och Jimmy känner lite folk, så vi tänkte att vi tar någon känd profil, någon skådis eller någonting som läser upp boken. Mm. Så blir det känsla. Men bokförlaget, nej, ni ska göra det själva. Det ska vara personligt, det blir mycket starkare. Mm. Vi vet att det är ganska svårt det här att läsa upp en bok. Och det är lätt att man stakar sig och man ska inlevas och så vidare. Men det blir bättre ofta om man gör det själv. Mm. Så vi har en gång kvar, va? Det är bara, då ska vi bara lite komplettera nu. Du garvar, vad skrattar du för? Nej, men det är bara som Martin sa. Han garvar åt mig. Jag får alltid höra hans röst, för de kopplar på så hans kapitel och sen kommer mitt. Så. Fan. Nej, men nej, han gör det bra. Men det har varit lite tveksamt där. Det är okej, det är okej. Ja, det var, jag försöker lära Tony sarkasm och ironi. Han vet, det där var... Ja, det var nog sarkasm. Ja. Okej, jag ska skriva. Nej, men det har varit en utmaning att göra ljud, eller att läsa in. En kul utmaning. Och så boken i pappersform eller vad det nu kallas, den kommer ju på söndag. Mm. Och så brukar det dröja, vad sa de? Du nämnde en månad nästan ungefär. Ja, innan den hamnar. Jag vill fråga lite privat också, samt om det här är bara privat, men har du någonting att göra också med så här som skuggan av, alltså, ja, men man kastar en stor skugga liksom och... Vi pratat om det också i någon intervju och sådär, att för min del så fanns det ju en extra motståndare under karriären, och det är ju också en faktor som jag vill dela med mig av utifrån mitt perspektiv. Att det där, att är man 9 år yngre eller har man en förälder, mamma och pappa som kanske har varit framgångsrik inom ett område, och så väljer man som barn eller lillebror i det här fallet och gå i samma fotspår liksom. Så får man oftast bära den här extra ryggsäcken av att hela tiden bli jämförd. Och den känner ju inte Martin till, utan det är ju liksom min grej. Men den har ju varit extra jobbig, för att jag fick ju ofta höra det där att i den här åldern hade Martin vunnit det här, eller du är inte lika talangfull som Martin och sådär. Så att den delen, jag har aldrig känt något agg mot Martin, men däremot så i själva sammanhanget liksom att figurera i brottningen och så här, då har det varit ganska jobbigt att bära på det. Men Martin brukar ju säga att fan, ska man klara det där så blir man jävligt mentalt stark om man kommer ut på andra sidan. Och det stämmer nog in på mig lite grann, att jag hade en period då jag fick prestationsångest och det gick lite sämre. Men sen om man kollar i slutet på min karriär så var ju det min styrka. Jag var ju extremt stark och kanske så här
inte var favorittippad när jag kom in till mästerskapen, men det var ju flera år där, 5-6 år jag tog medalj varje år på de stora mästerskapen. Sen, du är väl en av de svenskar som har, så jag läste lite innan, som har tagit medalj på mästerskap flest gånger i rad. Ja, jag läste också någonstans. Jag hade ju som sagt 6 år där jag inte missade medalj ett enda år. Men sen har jag 2 VM-finaler som jag har förlorat och som har varit lite så här nagen i ögat i min karriär. Samma sak som missad OS-medalj kanske har varit nagen i ögat för Martin. Mm. Men som vi pratade om också tidigare, att man kan välja att se sin karriär på 2 sätt. Antingen kan man välja att se som att okej, vi tog medalj på alla stora mästerskap, eller jag missade just det där VM-guldet. Jag var rankad etta i världen. Jag tog den där OS-medaljen. Så jag väljer att se det som någonting positivt i slutändan. Mm. Men det tar tid lite grann. Det tar några år innan kanske den sjunker in. Liksom. Man får lite perspektiv. Hur ofta kan du gräma dig, och samma fråga till dig Martin liksom, för vi har ju tävlat både jag och Tony en del också. Jag kan relatera till det med medaljregnet som vi Nej, men jag har en semifinal från VM i Uruguay som jag liksom, jag kan på riktigt än idag bli arg så att jag nästan kokar, och det är ju, vad fan är det, 2002? Mm. Det är 18 år sedan. Rickard. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Men det finns där fortfarande. Så det är ju liksom... Ni har liksom varit på sån jävla hög nivå. Jag läste en artikel om Alexander Karelin, och han förlorade en match i hela sitt liv. Det var hans sista. Och för reglerna gjorde som, eller hur? Vad sa du? Reglerna gjorde som. Han hade en muskelbrist bland annat. Hela bröstmuskeln var av. Han var väldigt skadad och så. Och sen mötte han en bra amerikan, Roland Gardner, som var väldigt bra. Men då läste jag att han har vunnit allt som går att vinna. 3 OS-guld. Och han sa, det går inte en enda dag utan att jag tänker på den här jäkla matchen som jag förlorar. Och det tycker jag är fel fokus. Även om han hade rätt fokus på brottamattan, så klart att vi har ju ett val den dagen vi slutar, precis som Jimmy sa. Och jag, när jag själv summerade min karriär och satt och tänkte, man tittade i album, man bläddrade tillbaka, jag hade någon dag, så jag tänkte, för fan, att jag lyckas med allt det. Jag blev världsmästare, jag blev Europamästare, etta på världsrankingen, utsedd till Bundesligas bästa brottare och så vidare. Men jag vann aldrig OS. Men vilka otroliga framgångar, vad mycket jag fått uppleva. Och det är det jag bär med mig. Så jag har verkligen släppt det där jag har släppt det. Men det kan komma, det kan gå något år emellan. Och så kan jag bara, vad i helvete. Så kan jag bli verkligen så här. Men så kan jag vara glad över det jag vann också. Och så, men det jag har lite den där också. Just med VM, ena VM-finalen som jag förlorade, den kan jag fortfarande säga. För då ledde jag tills det var några sekunder kvar. Och sen så dessutom så åkte han dit för doping sen några månader senare. Så att, och då var det en sån här process att han skulle bli av med guldet. För att, jag menar, är du dopad på en annan tävling några månader senare? Men det samma år, hade det varit i friidrott, då tar de ju alla medaljer sist samma år och sådär. Men i CAS där på skiljedomstolen, så han fick behålla sitt VM-guld då. Och det kändes lite surt, för jag förlorade finalen när det var några sekunder kvar, och sen dessutom. Så det är en sån där som du har, som ligger såhär och gnager lite, men annars så... Och det värsta var, det är då 7 sekunder kvar, 8-7 sekunder. Och vi visste, vi hade ju studerat den här ungran, jag och Jimmy hade suttit och tittat på videoband och visste att han rullar bara åt höger sida, ett grepp då. Så vi behöver bara försvara åt det hållet. Och då rullar han jäveln till vänster. Du vet, han har aldrig inte okej alltså. Nej, det är inte okej. Får man göra det? Men det jag skulle säga, alltså för mig kommer Jimmy alltid vara den moraliska världsmästaren. En ungrare, det är klart att om han är dopad 2 månader senare... Jag menar, han toppas ju inte till en tävling. Det var första gången. Det är klart att han var dopad på OS. För mig kommer han vara den moraliska världsmästaren. När du ser den här bilden, Jimmy, vad är det för känslor som... Ja, men det där är ju liksom där också där boken kulminerar. För att de känslorna där är ju... Dels var ju OS alltid liksom drömmen för mig sen jag var liten, och tar en medalj. Liksom, helst såklart, då ville man ju vinna, men... OS-medalj fanns inte i familjen heller, och det hade varit en jävligt tuff tid, och jag tror att just nu kommer folk förstå lite mer, de som läser boken, att det fanns till och med, det hade räckt att ta en OS-brons för att bli extremt glad och rörd, men det fanns också mycket annat där bakom som kulminerade där, och det var liksom, det släppte mycket i det momentet. Och det står ju också i boken, när
när jag bestämmer mig för att sluta min idrottskarriär och berättar att jag vill träffa Jimmy, vi träffas uppe på Spårvägens brottarlokal och jag berättar att jag är trött, jag är sliten, jag känner att jag inte orkar längre med den bakgrunden som hade varit och allt som hade hänt. Och jag säger till Jimmy att det finns bara en medalj som fattas i familjen och det är en OS-medalj. Och vi ska ta den tillsammans och jag ska stötta dig. Och så får man följa Jimmys resa parallellt med allt som händer i vårt liv under den här tiden då. Med den mörka sidan med pappa och missbruk och hoten och allting som var. Så att det är det lite personligt kanske, men läser lite mellan raderna så känns det också som att er relation tar rätt mycket stryk också av det här. Har ni lust att prata lite grann om det? Och ni liksom, det finns en period när ni inte hänger med varandra också. Ja, men vi har ju, i och med pappas missbruk då, och pappa hamnar i stort sett på parkbänken till slut då, och har ingenstans att bo och sådär. Och då blir det så att jag och Jimmy har två olika förhållningssätt. Jimmy tycker att allt kretsar kring pappa och mer eller mindre. Och han har sin OS-satsning dessutom. Och jag försöker hålla allt undan från honom, men det går ju såklart inte. Och Jimmy tycker att fan skit, han har förstört för oss ändå och så vidare. Men alltså jag säger fan, vi kan inte släppa vår egen far liksom. Han har bara oss och så vidare. Så att det slutar med att, och Jimmy är stressad, han ska snart på OS. Och så det var ju så otroligt mycket känslor. Det slutar med att vi brakar ihop, jag och Jimmy då. Och i stort sett dunkar in varandra i väggen i Gamla stan där vi bodde då. Vi hade lägenheterna bredvid varandra. Som tur var klappade vi aldrig till varandra. Då hade han haft riktiga blogglar. Nej, men vi, och det slutar med att vi blir ovänner, jag och Jimmy då. Så vi hade en period där vi inte pratade med varandra och som var ganska smutsig då. Men vi lyckades tack och lov och finna tillbaka till varandra igen. Och jag tror att det var en viktig del inför OS också. Som också jag ska inte spoila för mycket, men det hände ju några grejer där mot slutet precis. Som gör att det blir ju, som han sa, Theo som skrev boken, han bara, det här är så jävla filmiskt alltså, fan. Vilka jävla slutscener när man får så här gåshud när man får reda på så här, vad som hände just med den delen också, hur vi försonades ihop där. Brottar är fascinerande. Alltså det kom ut ett klipp, kommer inte vara en hette på YouTube, var så här brottar eller någonting, och då har filmat mycket med Ara och på klubben du var med och du var med. Brottar in på livet. De har tagit bort den. Ja, de har gjort det va. Ja, men man blev väl så här, shit, och det är något som är väldigt lockande. Ja, men det är någonting med brotten, så det är, det är någon, alltså många idrotter, man söker kanske berömmelse eller man söker en bättre ekonomisk situation. Men en brottning, det är nog djupare. Det är, man kämpar liksom, det är in i själen. Det är svårt att beskriva. Men det handlar ju mycket om det här brottar in på livet, just den dokumentären. Och det är väl inte bara brottning, det är alltså många kampsporter. Där finns ju den igenkänningsfaktorn, det vet ju ni också, alltså från jiu-jitsun eller från thai-boxningen eller sådär, att just den här delen att passionen är så äkta, för att det finns inte så många andra yttre liksom drivkrafter. Det är inte pengarna eller de här delarna, så att det är äkta på det. Brottning är ju tuffare. Alltså det är som jiu-jitsun, de rickade skadade, jag har ont där, men ja, men då brottas jag så här då. Jag kan vila här kan jag göra så här. Brottning går inte och det finns ingen vilolägen liksom. Nej, men det är en extrem sport, det är det ju verkligen. Och jag tyckte Henry Cejudo sa det så bra när han vann sin senaste titel då, att liksom, hur fan orkar du och hur har du liksom klarat det här? Och då sa han, det här är ingenting jämfört med det jag har gått igenom brottningen. Och det är därför många brottare lyckas väldigt bra i UFC och MMA också, för de har den grunden. De har den extrema, tuffa, hårda träningen som krävs för att bli bra i brottning då. Så det finns något liksom, ursäkta uttrycket här, lite oglamoröst, jävligt grisigt, jävligt köttigt, jävligt mycket myr. Jag har någon bild så här som jag tänkte bara kan visa. Så här, så här tänker jag mig liksom, det här är ni liksom. Och det är klart, det finns många andra som på något vis som tränar jävligt hårt, men det är någonting med er sport. När jag satt och tittade idag på klipp och sådär, så det är jävligt tufft, man ser det. Det händer inte jättemycket. Om jag skulle vara en publik så är det lite så här att aha, det händer inte så mycket. Vi som håller på vet hur jävla mycket ett armdrag hit eller en balansbrytning dit, hur mycket det krävs.
Men sen är det någonting över hela sporten som gör så att när jag ser när du jublar, när jag ser när ni jublar, så ser man liksom att det kommer, det är en urkraft. Det är liksom någonting på en annan nivå att vinna på de här stora mästerskapen. Så ser jag när jag jämför det jag själv har gjort, det vi gör här på klubben, våra idrottare på jättehög nivå, och så är det som att ni är någon jävla, jag vet inte, det är en next level shit. Alltså. Det är som krigen på mattan. Det som du säger där är ju också lite så här, för den som inte är så insatt, ni är ju insatta på ett annat sätt, men då är det ju ofta de här matcherna, kanske semifinalen i VM eller OS eller, och det är ju tajta tillställningar där det är ganska tråkiga matcher att titta på, och då förstår ju inte de liksom de här att det är kraft i varje rörelse och så vidare. Och då tycker de kanske att men det händer inte så mycket, men tittar man kanske på första omgången i ett VM eller går ner och tittar på ett SM eller så här, då smäller du och flyger så, men just det där är ganska så här, vi brukar ju få kämpa för att få fram det där liksom, att så här, men den här matchen är här också ju mer man lär sig brottning och förstår sig på brottning, desto mer ser man tjusningen i den, i små rörelser, små tekniker. Sen som Jimmy säger, ofta filmar, ser man ju kanske de här finalerna, semifinaler, det är tajta tillknäppta matcher, men går man in tidigare i turnéer så är det otroliga explosiva kast. Och idag har ju brottningen blivit mycket mycket roligare, de har ändrat reglerna. Ett tag var det ju skittråkigt, de tog bort i stort sett en och det var små bollar som skulle kastas in, och det var liksom, det var risigt till det ett tag. Absolut. Men det är en sport som växer faktiskt rejält nu. Man kan kolla på lite, om man går in på YouTube och kollar typ Greco-Roman highlights och så här, då kan man ju se liksom, det är ändå så här, hur det kan smälla. Var ni sugna någon gång på freestyle? Har ni kört det någonting? Eller? Ja, jag körde ju mycket freestyle. Jimmy körde väl inte så mycket då, men när jag växte upp, eftersom jag är några år äldre än Jimmy, så då var ju freestyle en stor i Sverige också. Mm. Så att jag har ju både vunnit SM och tävlat internationellt i freestyle också då. Mm. Hur kommer det sig att liksom, för grekos, det är mer prestige i Greco-Roman som jag har förstått i alla fall, eller? Ja, men det är lite olika länder där. Det har lite med traditioner, ja. Men i Sverige så hade vi inte så duktiga tränare. Nej. Och hade du som målsättning att bli världsmästare och olympisk mästare, då var du grekisk-romersk stil du var tvungen att börja satsa på. Mm. Men ofta så dubblerade man som barn då. Men sen så valde förbundet att ta bort fristilen och inte satsa på den, för det kostade så mycket pengar att satsa på två stilar. Ja, okay. Och då dog nästan fristilen ut i Sverige, och den har inte återhämtats efter det tyvärr. Måste bara säga det att jag också har vunnit SM i freestyle. Vilken del sagt. Ja, men fan, du dök aldrig på benen. Nej, det var en annan. Nej, men jag tror att internationellt, om man kollar tillbaka några år, så det är fler deltagande nationer på grekisk-romerska VM. Mm. På så sätt är det mer utspritt. Men däremot är ju freestylen den dominerande stilen i vissa länder. Så att det är nog svårt att säga vilken som är tuffast att vinna ett VM i. Men grekisk-romersk har ju alltid legat lite före här i Sverige, även om freestylen var större. Om man kollar tillbaka 70, då var det ganska jämnt mellan stilarna. Fast jag tror ändå att den grekisk-romerska stilen har alltid haft bättre traditioner här. Och sen dog den ut lite mot slutet av 90-talet där någonstans. Men tittar man i USA bland annat, de har sin collegebrottning som är ju enormt stor. Jag tror att det är en av de populära. Det är väl bara basket och amerikansk fotboll som är större, tror jag. Sen är brottning nummer tre. Det är ju, och där, den stilen är ju mer lik fristilen. Mm. Så därför amerikaner bland annat har ju fler bättre fristilsbrottare än i grekisk-romersk stil. Men ni har kört... Jag tänkte precis fråga Tony, vad tyst du är. Känns det lite så... Det sitter två andra stjärnor här i studion, så du inte får glänsa lika mycket. Ja, är det lite ni skyldig mig lite. Tony är alltid den största stjärnan. Ja. Ja, men på riktigt så kommer det nu lite fakta. Att det är lite tack vare mig att ni är så här bra. För jag var nära på att bli spårvägens kändaste brottare. Sen slutade jag där när jag var 6, för det luktade äckligt. Men jag hade Frank Andersson som tränare. Okay. Ja. Sen träffade jag en gubbe på Värmdö. Och så sa jag det. Jag brottades i spårvägen när jag var 6 bast här. Han bara, hade Frank. Jag bara, minns att han alltid var sen och kom alltid in med så här tryckorna. Ja, nu kör vi, nu är jag lite. Jag bara, han hade sex med tjejerna i omklädningsrummet. Ja, men barnen stod och väntade på mattan. Han bara, det är Frank. Det var ju roligt apropå Frankan. Han var ju sponsrad av... Men då slutade jag och sen så kunde ni växa. Och, ja, tackar Tony. Varsågod. Apropå Frankan, han var ju sponsrad av Adidas under de här åren.
Och han fick ju nya kläder, han kunde hämta ut hur mycket som han ville. Men han ville ju bara använda de där kläderna i ett pass. Sen slängde han och han la dem i papperskorgen. Och folk, alla stod ju bara och väntade och grävde så. Vilken jävla rockstar. Ja. Sen har vi träffats tidigare, minns du det? Nu skulle jag säga, och han bara, ja, nej. Ja. Jag känner igen. Nej, det gör inte alls det. Jag var jättetjock då. Det var, jag jobbade på World Class förut, under World Class storhetstid. Uffe Bengtsson. Ja, och då hade vi, alltså det var så stort, alltså det var ju... Var det som fanns? Mm. Ja. Och då hade vi en gång i månaden träffats vi i Kista, tror jag. Så hade vi föreläsare och liknande. Jag vet inte om det här 2010 någonstans. Ah, okay. Då var du där föreläsningen. Stämmer. Mm. Mm. Och den var riktigt bra. Ja, ah, kul. Ja. Och, det var någon jag kände där. Fan, vad var det? Nu kan jag inte komma ihåg. Men precis, det stämmer. Kanske det var en jugge. Men det kan det. Det var någon som ringde in. Men... men säg inte hans namn, för då kan Milan bli arg. Ja, jag också. Ja. Du är lite lack också på Jimmy och Martin, eller hur? För, du, ja. För att jag sa så innan så här, ja, men jag läste lite på sociala medier och så här, då droppar han den här. Ja, men som jag följde er en kort stund på Instagram, sen följde inte ni mig, då tog jag bort det. Så att hörru, får... jag lovar. Vi får ju trycka på tryckknappen sen. Ja, då kanske jag trycker tillbaka. Nej, men det var, det var en skitbra föreläsning. Ja, kul, jag ville bara att du skulle veta att jag minns den. Häftigt. Ja. Ni är fantastiska på det, våra två. Jag kommer än idag ihåg, jag har lyssnat på dig också, men, och det sommarläger, när vi kan så säga inledde vårt samarbete, för du har ju faktiskt varit instruktör här på Nakadojo i flera år. Ja. Det har jag frågat om. Hur kommer det sig? Hur hittar du hit? Hur började det, Rickard? Det började med att jag frågade Dennis Erdogan om han kunde sätta ihop dig med mig, för att jag arrangerar ju sommarläger och gjort det här en massa år och bara så har ju en bucket list liksom, ja, på liksom instruktörer, och vi och sen så hade jag väl någon så här liten slugplan där, eftersom vi skulle öppna upp det här träningscentret, att om jag kan få Martin att tycka det här verkar coolt, för då hade vi, då var, vi gick, kommer ihåg, vi gick runt här när vi fortfarande höll på att bygga. Just ner i nedervåningen, det var liksom mycket väl, mycket väl. Så då frågade jag dig om du kunde komma, och så instruerade du, och sen så började vi snacka och frågade om du kunde, och då var du liksom lite sugen på, som jag förstod, att komma tillbaka till kampsporten, för det har varit ganska långt uppehåll där från liksom att vara på mattan och så här. Efter Let's Dance där, du hade bara dansat. Du behövde komma tillbaka till grabbarna. Ja, vad du förbättrar varumärket. Nu blir man så här, Martin dansaren. Ja. Ja. Nej, men nej, det är min bild, men jag vet inte om du kommer ihåg det andra landet. Mycket, mycket väl nu när du säger det. Nej, jag tyckte det var skitkul och en fantastisk klubb. Och så, det som slog mig, det var att det var så otroligt familjär stämning. Jättehärlig atmosfär och härliga människor. Så att, jag stormtrivdes verkligen. Och körde ju både brottningspass som var anpassade mycket mot MMA och jiu-jitsin och så vidare. Och sen hade jag rena fyspass också. Med mycket folk, så det var skitkul. Här är första passet. Då kom hade jag bara sagt till de instruktörerna så här, att vi ska träffas och träna. Jag säger inte så mycket mer. Och så smög du här i lokalerna, var inte klara än. Vi hade precis typ lagt ut lite mattor. Och så kom du in som en surprise gäst där, och så körde vi det här första passet. För jag har ju ringt till apropå, jag skulle hälsa från Dennis förresten. Jag ringde Dennis, jag ringde Vahan, jag ringde Klasse Emretsson. Jag behöver nog gig på de här grabbarna. Jag ska göra dem svettiga. De bara, fan, det är bra grabbar. Någonting, de bara, de är bra. Det var kul det då. Släppa bomben själv. Ja, ja, exakt. Ja, Wallit ringde mig idag. Det var därför han skulle förvarna lite. På det temat, hörni, så har vi ett moment här i podden som heter Tonkans 10. Ja, det låter farligt. Ja, det är farligt. Det är jävligt... Privata frågor. Ja, det kan vara privat. Det ska vara 10 frågor, det är aldrig 10 frågor. Han får instruktioner om att han ska förbereda sig. Han skriver dem alltid några minuter kvar. Men det blir oftast väldigt lyckat. Så här kommer introt för Tonkans 10. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Det här är faktiskt första gången som det är 10 frågor. Okej, okay. Åh fan. Kan man räkna det till? Tveksamt. Med ADHD och allting, 8, 11, jag bara, det blir.
All right, Tony, hur funkar det? Nej, berätta du, du gillar att ta det här. Ah, okay. Ja, det brukar vara ja eller nej frågor. Eftersom ni är två då idag så får ni svara snabbt på frågan först. Och, ja, egentligen den som känner att den vill svara först, svara först. Nej, men då kommer vi sitta och zappa, vi bestämmer. Eller så kör vi varannan, eller? Nej. Men båda två ska eller? Svara på båda frågan. Två svara. Först. På varje fråga. Okay. Okay. Så att först svarar Martin på den, och sen svarar du på samma. Och sen tar du fråga två, Martin, och sen du. Sen får jag tre, pappa. Okej, men ska Martin börja på alla? Jag tänkte säga det. Nu är vi där med storebror-varianten igen. Varannan gång. Martin börjar, sen svarar Jimmy första gången. Okej, nu kör vi. Du är också storebror. I know this shit. De blir så griniga. Fast jag sa så här att ni är ganska coola brorsor. Ralf och Rickard har haft en sån här stor tid. De är med som Lille och Susse nu. De är gamla. Avdankade. Ja, bra jämförelse. Ja, tack. Okej, men då så, vem börjar vänta första? Ja, låt mig ta den här. Får jag kliva ur här och dominera. All right. Countrymusik eller hiphop? Kom igen. Det får bli hiphop då. Ja, hiphop. Vem av er vinner om ni skulle brottas nu? Ja, det är en bra fråga alltså. Ja, det är bara en bra fråga. Ja. Samma fråga har Martin. Kom igen nu. Jag får säga Jimmy, jag tror det. Han är ändå 9 år yngre, vad fan. Ska han kunna slå en gammal gubbe? Det var en kille som kom fram till mig i gymmet igår och så sa han så här: fan, jag såg din brorsa i Hammarbybacken. Han såg ut att slita rejäl. Så han verkar vara i dålig form, så jag säger mig själv. Trump, bra eller anus? Inte så mycket anus som alla vill få det till, så jag skulle säga att någon mellanmjölk, men om jag måste välja då... Mellan pung och anus. Mellanväggen. Nej, men alltså inte så jävla svart eller vitt alltså, men man, säger man att det är topp, då har man ju hela PK-eliten emot. Martin? Nej, jag säger anus, jag tycker han verkar vara en riktig jävla nöt. Alltså. Vem blir kär lättast? Det är Jim. Det räcker att de tittar på oss ibland. Det är allt med hundar och krokodiler. Du då? Nej, det var nog... Det måste jag säga Martin. Jag har ju bara varit kär 2 gånger i hela liv. Ja, hon lyssnar. Förlåt. Lyssna. Hamburg eller pizza? Alla ligg där med. Förlåt. Alla, det är det vi säger på mattan. Alla får ligga. Ja, exakt. Hamburg eller pizza? Hamburg. Då säger jag pizza. Mm. Det här är en tuff nöt att knäcka nu. Okay. Men om ni kommer till en öde ö där det inte finns någon internet alls, vem tar ni med er? Wifi Rickard eller händiga Tony? Wifi Rickard. Är det ditt svar, Martin? Ja, med? Ja, vad fan det är. De här grejerna funkar inte. Man löser jag läser. Den dåliga plan där på 20 minuter. Gimpa. Fan, får man ligga om man tar med sig det? Partär hela dagen. Öl eller vin? Öl. Nej, då säger jag vin. Så rosé till något. Ska jag spänna vin? Angel piss. Fy fan, rosé. Okej, här är det närmast vinner nu då. Hur kort är Ralf? 1,61 eller 1,69? Nej, men vad fan, han måste... Är han bara 1,61? Så jävla liten. Nej, han måste... Nej, 1,69. Ja. Ja, jag får lita på brorsan. Han har ju brottats en hel del med bröden. Så jag litar på att han har feeling för 1,69. Det stämmer. Svåraste motståndaren? I mitt fall var det nog Hamza Yerlikaya, en turk. För att han är lite i brorsans ålder. Och när jag kom upp precis där och började möta... Då var jag, när jag kom in på mina första senior-VM, då var jag 20 där. Då mötte jag ju han några gånger. Så han hann jag aldrig slå faktiskt. Sen har de få som jag bara har förlust emot. Mm. Martin? Ja, det är svårt. Det är klart man hade motstånd när man var ung som junior-världsmästare. Man kom upp och skulle möta seniorerna. Då hade man väl någon där. Men min ärkerival, det var ju den som Jimmy nämnde nu. Det var ju Hamza Yerlikaya, underbarnet från Turkiet som vann 2 år i skuld. Mm. Men... ja, jag har plus statistik på honom ändå. Mm. Han har ju själv gett ut en bok som är väldigt populär i Turkiet, så att, där skriver han just att han hade väldigt svårt mot mig. Bra. Så att, ja. Mäktigt. Volvo eller Tesla? Tesla. Ja, Tesla.
Okej. Okay. Dö gammal i sömnen eller på ett coolt sätt som typ en krokodil i Colombia när du är 78? Ah, det är krokodilen i Colombia. Det är klart. Lite rockstar måste man. Krokodilen. Ja, det är bra. Det är mina grabbar. Ja, det var det. Var det. Applåder. Det var inte så bra. Bra. Ja, riktigt bra. Men jag trodde du skulle säga han Torikonov eller vad fan det var. För du var med, kom och, Torlejano. Ja. För, han var ju idrottsminister i... För du var med i rallarsving där, ja, var precis, där precis. Och kröka på... Ja, det var en jävla historia det också. För det var ju nämligen så att Kazakstan ville ju att... när det splittrade från Sovjet, då, ville de, då försökte de köpa över duktiga idrottsmän. Just inom det. Olika idrotter från hela världen. Mm-hmm. Och då ville de att jag skulle börja tävla för Kazakstan. Men jag sa, vad fasiken, jag är svensk hjärta, jag kan inte bli kazak. Men då tyckte de att det var roligt att vi skulle göra ett reportage om det här. Och så visades inhemska kampsporter. Så att med rallarsving och Musse och Andreas så åkte vi ner. Jag tycker det är så tråkigt att alla de här länderna, då bra. Satsar man på dem som är bäst. Ja. Sverige, då liksom, man glöms bort liksom lite och... Mm. Nej, men kampsporten är extremt stor och i de här länderna och brottningen också. Mm. Så att, nej, det var en resa. De kom och hämtade oss där med limousiner, skottsäkra fönster och grejer. Det är maffia. Episka avsnitt där i rallarsving. Men du snackade något om anläggningar. Ja, eller det och var Hammarby. Ja, jag jobbar ju med Hammarby fotboll som fystränare, har gjort i några år. Mm. Det är min grund. Men sen så vid sidan om så har vi byggt ett bolag, jag och några kompisar, som inte är så litet längre. Nu har vi 4 butiker och vi har en e-handel. Eller 2 egentligen, naturprodukter.se och sen holly.se. Så vi har ett lager på 600 kvadrat i Roslagen där alla paket går utifrån. Och sen vi öppnar en ny butik på Fridhemsplan snart. Vi har en på Hornsgatan igen. Men sen öppnar ju Martin träningsanläggningar och jag kommer att backa upp lite där och så att se till att de har många bra instruktörer och sådär. Men den delen är ju verkligen på gång för Martin. Ja, 2 anläggningar. Ja, spännande. Övergång. Det här är jag nyfiken på. Berätta mer. Jag ska bara säga, du sa butiker. Mm. Det är ju kosttillskott som man... Ja, hälsokost. Och vi har även en del hudvård och sådär. Vi är lite nischade. Jag har lotion om ni behöver. Ja, vad grejt. Säg bara till. Ja, men, jag ska bara avsluta den del med att vi är väldigt på tårna med att så här, ta in nyheter och sånt som slår i USA. Och så, där. Så vi har en liten speciell nisch där vi har våran plats på marknaden. Vi är inte... gymgrossister när det gäller kosttillskott och vi är inte life när det gäller hälsokost, utan vi är ett jävligt påläst team och, så här, och vi är stora inom vissa segment. Men vi har liksom allt ifrån hudvård och skönhet till rena kosttillskott och sen mycket inom hälsokostdelen. Då. Mm. Så man kan gå in på naturprodukter.se, där kan man se sortimentet. Vilken jävla reklam. Ja, det var bra. Det var snyggt. Det var bra. Men det är därför ni är här. Jag har en fråga från vår polare Anders Hellbom som jag tänkte skulle kunna få bli en liten... Fick inte han berätta sin anläggning? Nej, men jag skulle precis säga det, Tonkan. Att jag ska återkomma till Martins träningsanläggning, men först vill jag prata lite grann om den här grejen som en liten övergång. För Anders frågar så här: hade ni förberett er för slutet på karriären? Blev det inte en tomhet? Hur hanterade ni det? Och Ralf skrev Ralf har tydligen suttit och tittat. Han vill så gärna säga att jag är faktiskt NO7. Jag ska bara berätta, vår tränare som vi hade, han sa alltid att han var 1,60, sa han alltid. Och vi tänkte, fan, han kan inte vara 1,60, han ser mycket kortare ut. Och så var vi hos läkaren en gång, vi var i Ungern, så var vi där på en läkarkontroll. Och då hade de en sån här, du vet, som man mäter, man drar ner så här. Så jag ser att den är bakom hans rygg. Så jag tar tag i honom och slänger in den i väggen, trycker ner den här grejen, kastar bort den och säger, fan, du är bara 1,57. Och då säger han, titta på mig med sån här hunden och så här, snälla, ta inte ifrån mig det käraste jag har, mina 3 centimeter. Som var längd. Jag tror Ralf har ljugit också. Vi ska fan mäta honom. Det var därför han fastnade i Japan en gång, kom ihåg. Ja, just det. Ja, men det är en annan historia. Det är en annan historia. Jimmy, när vi började våran podd här så pratade vi lite grann om det. Det finns ett starkt klipp från den här Jimmy the Wrestler-filmen som jag
när man ser, liksom, du ser, det är ganska plågad liksom, Jimmy som sitter och får svara på frågor om liksom, den här relationen till Martin, att det är tufft att vara lillebror, och du pratar väldigt mycket om hur det var efter karriären, efter OS-guld, efter alla dessa framgångar, så blev det jävligt tomt, och det blev liksom, hur, på Anders fråga där, hade ni liksom tänkt in någonting under tiden som ni höll på, att liksom, hur blir det sen, eller är man, uppe i det? Hur var det för dig, hur blev det liksom? Jo, för mig var det ju, alltså det var tufft i och med det som också kommer i boken och som den dokumentär, kortfilmsdokumentär som du refererar till, där jag går inne på det här med att allt som eskalerade runt omkring också med familjen, med farsan, samtidigt som jag efter det här OS-guldet då gick igenom en skilsmässa. Det sammantaget med det som man inte kunde förbereda sig på, eller det som inte jag hade förberett mig på mentalt, här, när ett strålkastarna liksom slocknar, man har inget mål att drivas mot, men när är nästa VM, när just det, jag har lagt av, inga journalister som hör av sig, de här ryggdunka polarna slutar höra av sig. Så för mig var det ett jävligt svart hål, men det var ju också en kombination av att det eskalerade med alla hot med farsan och allt det där, och att jag inte orkade bära upp det, så att mitt förhållande sprack och allting. Så det var så många spin-off-effekter, så det var jävligt mörkt. Alltså. Mm. Fick du en identitetskris? Ja, kanske lite så. Man har alltid varit Jimmy med brottan liksom, och sådär. Så att det tog ett tag innan jag liksom började kunna tänka såklart att så här, vad är det som ger mig styrka liksom, det som är närmast barn, mina barn och sådär, men sen också jag måste hitta en ny mening, och då i mitt fall i alla fall så började jag tänka på vad är det egentligen som är kärnan. Jag älskar idrotten liksom, det är det som är kärnan. Så när jag blev lite pushad av brorsan och syrran och så här, som liksom, de såg att jag inte mådde så bra, så här, du måste göra någonting nu, då hoppade jag på en utbildning, fystränarutbildning. Och där någonstans började det vända. Sen tog jag jobb som tränare i Norge då. Just det. Så att ja, det hade kunnat gå åt helt fel håll där. Men det är ett bra, det är det bästa tipset jag kan ge. Att man ska nog börja förbereda sig lite grann. Samtidigt som man såklart måste vara helt inne, fokuserad på nästa mål när man fortfarande är inne i sin karriär. Men att ändå börja tänka lite grann i de här termerna. Plan B. Ja, men lite så. Man ska inte ha en plan B för ofta, brukar jag säga. Men i det här fallet så kan man ändå börja snegla lite på vad är det som driver mig, vad är det jag... För en dag tar det här slut då. Det är inte så många yrken som tar slut liksom i 35-årsåldern eller 30. Jag var bara 30, skulle fylla 31. Det var bra. Det är bra att inte alltid ha en plan B för mycket. Alltså, för då blir inte plan A så... Nej. Jag brukar köra lite efter den. Ja, men det märker man ju ofta. Att de som når hela vägen, de är ju väldigt fokuserade. Medan de här som kanske då skaffar sig en väldigt bra utbildning parallellt med sin idrott, de når inte hela vägen. Så att, lite det du är inne på, att ändå har det i bakhuvudet, men kanske såklart fokusera på det du ska göra. Mm. Om du vill bli bäst i världen eller duktig i din idrott. Mm. Nej, men jag hade på din fråga där, för mig, jag visste att jag hade bestämt mig att 2004 egentligen efter OS i Aten skulle jag sluta. Mm. Hade jag bestämt mig. Så att för mig var det en transportsträcka fram till dess. Jag kände fasiken, varje dag var ett krig. Min kropp var trasig, jag hade ont i kroppen, jag var trött mentalt. Jag hade mycket trubbel att försöka hjälpa farsan med allting. Så att jag räknade ner varje dag och tyckte liksom, fasiken var skönt, nu äntligen ska jag få sluta. Men jag ska ta den här VM-medaljen. Och det lyckades jag ju bli världsmästare med mitt stora mål 2003 där. Men sen så återigen då, så var jag ändå inne sen på att göra en comeback. Och det var ju mycket den här kittlande känslan att ta den där sista medaljen som fattades av alla medaljer då. Men när jag väl började träna inför det så kände jag, nej fasiken, glöden och hungern fanns inte där. Och träna 2 pass om dagen, 4 timmar om dagen. Mellan skulle man hämta och lämna ungar och så ska man försörja sig på det. Så att jag orkade inte kriga riktigt, så därför så bestämde jag mig att sluta. Mm. Men det är klart att det blir en tomhet. Och hur liksom, för sen har ju du och ni båda två uppenbarligen liksom har ju blivit väldigt framgångsrika i det som ni gör vid sidan av, och du Martin har ju liksom, det blev väldigt mycket uppmärksamhet kring Mästarnas mästare och det har blivit liksom segrar i Let's Dance och så, och du skriver böcker och det liksom, det kändes, hur lång tid tog det från att det liksom, att du slutade till att du hakade på nästa grej, nästa karriär? Ja, men det är en jättebra fråga, Rickard. För det jag kan känna ibland, det är att
kanske har det lite med den här beroendegenen vi har också att göra, att jag kände att när jag väl slutade, då fortsatte jag bara springa vidare i samma tempo, och fast det är något helt annat. Mm. Och jag kan ibland känna, fasiken, varför stannade jag inte upp och njöt mer än vad jag gjorde? Mm. Och mina framgångar, jag menar, när jag då lyckas bli världsmästare, Europamästare, liksom att verkligen njuta, nej, då var det bara pang, så var nästa mål, och så slutade med det här, och då var det nästa grej hela tiden. Okay. Så att, det är verkligen att rekommendera för alla, oavsett om man är idrotten, men stanna upp, njut, ta in det när du väl lyckas och klara saker. Det kan vara det lilla i livet, det behöver inte vara att bli världsmästare, men saker och ting som man... Men jag tror att det är som Martin säger, att det är lite som man är formad, det där att har man den här delen i sin person, så då är man liksom alltid på språng, alltid på jakt efter utveckling, på jakt efter nästa mål och sådär. Och det är lite så här motsatsförhållanden där, att det finns en fin tanke att stanna upp på det där, men samtidigt om man gör det för mycket så kanske man mår dåligt bara därför att. Jag och min kollega brukar skoja om det också, att så här, fan, medan de andra vill förvalta och liksom ta hand om, så vill vi så här, men öppna en butik till. Mm. Men vi mår ju som bäst också när vi är på väg framåt. En kreativ process. Ja. Har ni hört den där förvärva, förädla, fördärva? Mm. Det är de tre generationerna liksom i hur man liksom ser på, ja, när man gör affärer. Ja. Jag är dålig på att förvalta. Mm. Jag är liksom en förädlare. Mm. Sen så är jag otålig så. Ja. Känns som att ni har det liksom i er också lite grann. Så men ja. Jagar nya saker. Liksom. Inte sitta och spara på sina segrar på det sättet. Jag tror inte det går att njuta av det när man är elitidrottare. Alltså elitidrottare, det finns inget, det är inte sunt. Nej. För kroppen. Nej. Men också att ingenting duger. Det kommer... Carolina Klüft sa det också. Det var liksom, det är sen man kunde njuta. Men ta de som kanske inte är elitidrottare. Mm. De tycker det är jäkla kul att vara med polarna och gå på träningar. Och det, för er har ju bara varit en kamp. Liksom en match varje dag. Och sen så är det plötsligt så bara, fan, jag njöt inte av det där. Kolla min meritlista. Och, mm. Nej, men det är ju mycket man får försöka. Men man ska ju ändå inte glömma bort att, alltså, vi har ju haft fantastiskt roligt, och alla sina Absolut. Kompisar och allt man har fått upplevt har ju varit liksom fantastiskt. Mycket roligt och mycket tokigheter också. Så att, Men jag tror att resan är ju själva målet på något sätt. Och det är det som är grejen som Martin säger. Där, att oftast har man ju så jävla kul på de här lägren, och fast man tränar stenhårt och ena dagen knappt kan resa sig upp för man har så jävla ont. Men ändå, det som höll en levande var ju att man hade jävligt kul, man hade kompisarna runt omkring sig och allting. Men sen det här med att när man har tagit den där VM-guldet eller man har lyckats bli rankad etta i världen, så här, då njuter man inte så mycket, utan då är det så här, då blir det nästan en tomhetskänsla istället, att så här, nu är VM över, och så bara måste man stirra på nästa grej, bara, men vänta, vi har ett OS här om ett år. Så den delen, det är svårt, alltså jag brukar tänka på det också, det här som Martin säger, att man borde ha stannat upp och njutit lite mer, men jag tror att när man har den här genen i sig, så är det inte lätt, utan ni skulle inte kunna blivit så bra som ni blev om ni inte hade haft det där liksom, att vad är nästa, hur kan jag bli bättre, så här, man kan inte sitta still liksom. Det går inte. Och det kommer ju uppenbarligen, så lönar sig det nu när ni gör affärer och när ni liksom gör det ni gör nu i era civila karriärer. Så. Vilket leder oss in på nästa projekt här, Martin, entreprenören Lidberg. Gritnest. Mm. Berätta för alla kampsportare ute som vill brottas. Nej, men vi... Jag öppnar tillsammans med mina kollegor två stycken träningsanläggningar, och vi öppnar de två första i Bromma, mitt emot Bromma Blocks. Men tanken är att vi ska öppna flera runt om i Sverige, och det är framförallt idrottare som är våra målgrupp då. Och vi kommer att jobba väldigt mycket med fystester, vi kommer att jobba individanpassat med helheten, och många gånger i en förening så är det lätt att man glöms bort. Man är en del av ett spel eller ett lag. Mm. Men här kommer vi jobba väldigt mycket individanpassat med duktiga fystränare. Vi kommer jobba med kostexperter. Vi kommer jobba med mental träning utifrån våra idrottares behov. Då. Men framförallt så är det två träningsanläggningar med mycket funktionell träning. Då. Så det kommer bli riktigt bra. Det har varit en dröm jag När du säger två träningsanläggningar, ligger de bredvid varandra? Mm. Så att det är, liksom, är brottning ena och styrketräning en andra? Eller hur? Ja, det är två anläggningar. Varav ena är en ren träningsanläggning, ett gym. Fast med mycket fria vikter, funktionell träning, lite mer crossfit-inspirerat. Mm. Och sen vår studio som vi kallar det, där har vi en matta. Inte brottamatta, men en matta där vi kommer att köra mycket
med kroppen som belastning, mycket kampträning, många basket, fotboll, hockey, de behöver bli bättre i just det här kampmomentet. Mm. Och där vi kommer att jobba mycket med den typen av träning, eller brottningsfys eller vad man nu kallar det då. En träningsform som både jag och Jimmy har hållit väldigt mycket genom åren då, och väldigt mycket lag som hör av sig minst då. Så det kommer vi erbjuda. Sen kommer vi ha kampsport också såklart. Vi kommer ha ett gäng som kommer ner. Så du får gärna komma ner och rulla. Grymt. Jag kommer. Man ska träna inte kunder. Precis. Så att, nej, det är superkul alltså. Så att det är jätteinspirerande. Och så får jobba med det proffsiga teamet som vi är. Bland annat Martin Åslund är med också. Fotbollskommentatorn, experten då. Gamla proffset då. Är med också. Så att, nej, verkligen roligt. Ja, grymt. Men ja, där tappade du. Jag kom på det. Du har ju spelat en av mina idoler, Henderson, Dan Henderson. Och du slog mig liksom att ångrar ni att ni inte satsade lite på MMA? För att om man kollar, alla de bästa i UFC är brottare. Alla mästarna, John, det var för tidigt. Inte Adesanya. Nej. Men han ryker snart kanske. Men när en brottare lär sig slåss, då är det över. Ja, men jag ångrar mig faktiskt lite grann ibland. Ibland tänker jag så här, fasiken. För att många av mina amerikanska polare, och bland annat Randy Couture och Dan Henderson, jag har ju träffat dem mycket efter karriären också. Och då säger de, fasiken, du skulle ha satsat på MMA, då det blev hur bra som helst. Jag var ju väldigt explosiv, stark, det passade mig bra. Så att jag ju, sen var ju tanken, jag skulle gå en match i Globen då, men då så slog jag upp en gammal skada. Inre ledbandet drog jag av en bit av det, så att jag var tvungen att hoppa av den matchen. Sen gjorde jag en sån här tryout match, så jag åkte ner till Las Vegas, och då var det var precis, då var, fanns ju Pride, kommer du ihåg det? Ja, i Japan. Mm. Och då skulle jag göra en sån här tryout, så att ägarna fälla Pride var där, det var stort, och det var på Hotel Mirage i Las Vegas. Jag hade Kasra och Omar med mig, och sen någon polare där som var med också då. Och jag mötte någon amerikan där som de sa hade vunnit 7 raka matcher, en kickboxare. Jag kunde ju ingenting, men jag gick in och buntade ihop honom, och så kryssade han och landade på nacken där, och så satt mountain han där, och så slog jag ut, och då började slå ut han då, och då bröt de matchen direkt då. Men då fick jag kontrakt, och då skulle jag få bo i Japan och vara där i 2 år. Skulle få runt 300 000 kronor per match, och gick det bra sen så skulle jag få kunna gå uppåt då, och sen skulle man få kunna få titelmatchen. Så att, men så kom jag hem och så bara, fan, allt slit, allt som hade varit med brottning. Jag hade lovat mina barn att fan, nu ska pappa inte vara borta 152 dagar per år, utan nu skulle jag bli en riktig pappa. Så jag vägde det där mot och för, och jag tänkte, fasiken, pengar, det går att tjäna pengar på att driva företag också och göra andra saker, och varför ska jag göra det här? Och så kom jag ihåg att jag gjorde en lista med för- och nackdelar. Och då blev den där fördelarna att säga nej mycket, mycket större. Mm. Man kan ju göra fler barn också sen. Så kan man göra. Ja. Jimmy då? Nej, men lite samma sak. Alltså, eftersom vi, de som har gått över från brottningen i USA har ju några gjort det efter karriären, och då har de ju i och för sig varit 30 till och med en del. Men här i Sverige har ju de flesta kanske legat så här 3-4 i Sverige i sina viklas och så här, och då kanske de har känt att den där sista moroten att få vara med i VM eller ta, den finns inte, och kanske där har det funnits ett skäl bara där att så här, men jag går över till MMA. Vi drevs ju på med brottningen och så här, drevs mot VM och OS och allt det där. Så jag var ju 31 där. Och jag var ju också nere lite på All Star och körde lite där med Alexander och lite på Aten lite så här, och kände att fan, alltså brottningsmässigt är man ju före och man är ju med lite grann på vissa, men fan, det kanske... Det ja, kanske inte... Hade du liksom, för det är ändå så här, ni brottas och supertuffa där, men det är lite annan grej att slå varandra i ansiktet med strumpbyxor på händerna liksom. Hur var det liksom, lockade det liksom? Jag hade boxats när jag var yngre också en del, så jag kände att han slår som en jävla häst. Alltså, det räddes det inte liksom. Alltså, det var så här, det här är kul liksom. Nej, men jag kände att jag hängde med, och då kom den här kittlande tanken. Men sen därifrån till att liksom klara pressen och gå in i en bur, det är en helt annan typ av press än att gå in på en brottamatta. Men i mitt fall var det att det hände så mycket så att jag började må rätt dåligt mentalt där, och det, så då försvann några år till liksom. Sen helt plötsligt var man 34 och, så att det blev inte så helt enkelt, så jag har inte grämt mig så mycket över det. Men ibland kan det ju så här, när man tänker så här, om man fick leva om livet, så tänker man så här att fan, om man hade vetat det man vet nu och så hade man kunnat växla om när man var så här 24-25 istället. Det är speciellt hur det kan slumpa sig. Bara kort så här, jag tävlade i jiu-jitsu och åkte på tävlingar i Europa och så där.
Och sen så var jag och Musse var nere på en tävling i Danmark, och det här är 2000. Vad är det? Nej, det är tidigare. Det är typ i slutet på 90-talet. Mm. 96, 97. Och jag vinner Danish Open, går 5 matcher, går jättebra, liksom känner jag så här. Och så kommer det fram några från Japan. Det är en delegation från Japan där. Så kommer de fram och så bara, hello, we see you, you look very good, good fighter. Och så här, oj nu, härmar det dem. Ja, hur som helst. Med en lite skön japansk så. Och så bara, vi vill att du ska komma och fightas i Japan. Jaha, okej, okay. Fyll i det här formuläret. Och både jag och Musse fick varsitt så här. Uh-huh. Och så började jag fylla i det där och det var lite spännande och sådär. Vi tittade på dem, vad är det här för någonting? Och liksom, det var helt nytt i våran värld som var liksom bud och sådär. Så kommer det några då från Kyoto liksom. Och så, men sen när de kom ner till blodgrupp och de frågorna och sådär, då började jag tveka lite grann. Vad fan är det här? Men jag tänkte ändå såhär, vad hade, för det var ändå, då hade inte jag, jag hade tävlat några år och liksom började såhär nosa på liksom lite mästerskap och sådär, men jag hade ju lika väl, tänk om jag hade svarat ja på det där, tänk om det hade blivit det. Så att, ja, man vet ju aldrig, men det är liksom, men jag kände nog att jag hade nog inte liksom full kontakt i mig riktigt på det sättet. Jag hade liksom, ja men det kan jag tänka efter, jag har tränat det och så här, men jag liksom, man har ju en viss persontyp, så där har min fråga så här, gillar man att slå varandra, alltså tycker man om den känslan, för det måste man göra om man ska hålla på med MMA, man måste tycka att det liksom är kittlande, ja, det är, man tycker om den känslan att slå hårt och bli slagen. Men Brotte har ju det här otroliga vridet i höften, så att slå, ja, men det är skillnad, så, jo men det är skillnad på att slå, ja, men att bli slagen också, för du kan ju inte liksom, du kan ju aldrig inte bli slag, du kommer bli träffad. Sen är det ju såklart smartare att inte bli träffad, men det är liksom... Det jag känner att vi hade, både jag och Jimmy, det är ju den här kampen. Alltså, jag vet ju, det var ju likadant i brotten, när man kände liksom att, alltså när man klev in på mattan, då var man ju som, man blev som en varg liksom, man jagade, man skulle bara bryta ner sin motståndare. Mm. Och det känner jag lite, den känns, den karaktären och den filosofin behöver man ha även i MMA. Mm. Och jag kände när jag väl tränade en del, och så tyckte jag att det var en kittlande känsla, och jag tyckte det var jäkligt kul. Men som Jimmy var inne på, så kände jag att det är lite sent att börja satsa nu när man börjar närma sig 35 och ska göra en sån karriär. Så Och det är kanske också sådär, att vad är målbilden, att så här, man hoppa in där och utvecklas lite grann och kanske bli, få gå någon match i någon halvhyfsad organisation, eller så här, har du det där tänket som man hade, det där mindsetet, men ska jag göra någonting, då ska jag bli bäst i världen. Ja, så är det. Och där någonstans kanske också man kommer liksom att någonstans här, men man måste också vara lite rationell här. Är det rimligt att slå om när man är 34, 33, 34 och ta sig hela vägen. För det, men har du kom hela vägen i det andra, så det kommer vara väldigt svårt att göra någonting liksom, men jag kör lite i Solnahallen och liksom, går någon, alltså det är inte riktigt, jag förstår det. Tittar man på de brottarna som är i UFC idag, som är väldigt duktiga, de har ju växlat om i ganska tidig ålder. Och det är ju inte oftast att de bästa brottarna i världen har gått över och börjat köra MMA, utan du har, som Jimmy säger, det är de som är strax under. Sen har du ju några som Sejudo och Division 1 Cormier. Ja, precis, så du har ju några sådana, men ofta så är det ju de som är strax, för att de som har lyckats i brottningen, de är mätta. De har tjänat bra pengar ändå, hyfsat, går inte att jämföra med MMA, men de har som klarar sig, de har ett starkt namn, så de känner att det är inte så mycket att vinna för att gå över och sen börja satsa stenhårt i en helt annan sport. Hur mycket, om man är, ni är ju brottats i Bundesliga båda två, eller hur mycket tjänar man då? Är det en bra pris? Det var ju mycket bättre förr. Vi kunde dra ihop ungefär en halv miljon, ungefär upp till mellan halv och en miljon kanske på, en halv miljon mellan, upp till 700 000 i alla fall. I lön? Ja, på en säsong. Ja, okej. Okay. Det är en bra pris ändå. Alltså man tänker, det är ett tufft jobb i för sig. Det är inte kontorsjobb. Men sen hade man ju allting fritt. Du hade ju resorna och mat och boende och allting. Så det var ju rena pengar liksom som man kunde... Tyvärr har ju den gått ner lite. Den har gått ner jättemycket. Det var ju som bäst i slutet på Martins Bundesliga-karriär och början på min. Sen var jag med lite när det dippade där. Och det finns ju fortfarande Bundesliga-brottning, och det är ju hög nivå. Det är många av de bästa i världen som är där. Men lönerna, det är inte på... Ja, men det som hände också, det var att man fick ha, det var lite olika, det ändrades. Man fick ha 1-2 utlänningar som inte behövde vara tyskar i varje lag. För fick man ta hur många som helst, då skulle det ju inte gynna tyska brottarna, för att då blev det väldigt mycket
internationella brottare. Men sen så blir det så att man fick ta hur många EU-brottare som möjligt i lagen. Och då kom ju polacker och det var estländer och de dumpade ju lönerna väldigt, väldigt mycket då. Mm. Och var villiga att brottas för mycket mindre, så att lönerna gick ner sen. Hur mycket har du tjänat på din karriär, Tony? Allt. Nej, vissa får jag, hur mycket fick du för den här medaljen? Jag bara... Jag pröjsade 350 spänn i medlems för att tävla och den tog Nacka Dojo. Sen inget. Går det någon rykte om att du betalade bra för det där svarta bältet. Jag säger inte att jag har, men jag har ett svart bälte. Ralf, han har till och med skickat bevis på Facebook om sin längd, menar han på här. Vad står det då? Han säger, jag har skickat bevis på Facebook till er båda. Om detta är en ärlig podd så visar ni upp det direkt. Hörru Lili eller Ralf, skärp dig. Ja. Men du vet att diskarna utgör en tredjedel av ryggraden och jag tror att han har inte många diskar kvar. Kolla, han har skickat, så ser om jag kan visa det här. Han har skickat från sitt pass. Ännu 70 år. Nej, glöm det. 78. Oj, den stod kameran. I något land kanske han är 78. Det här måste ju vara, det här är inte han. Kolla, det där är en annan snubbe. Han blev alltså fast i Japan i tunnel för han ljuger om sin längd. Men det får han berätta om själv. Det här är känsligt ämne. Jag skickar bevis liksom till Facebook till båda. Liksom. Sluta. Danne som tränar här, tack för alla historier. Jävligt spännande. Mm. Ja, det är det verkligen. Ni är fascinerande att vara i närheten av och träna med. Jag fick ju på Martin en dräkt här för några år sedan när han var här. Mm. Och sen så skulle vi brottas med dräkt. Och så kom han i min halvgard så där, och det liksom, lite så annorlunda. Så sög du bara tag i mitt huvud. Och så, jag trodde, det var liksom enda gången jag haft dödskänslor när jag brottas. Det var bara så här, jag kommer dö, han kommer dra av mig huvudet. Det är fruktansvärt starka, alltså. Det är häftigt. Brottare. Det är en annan styrka. Mm. Så är det. Ja, tack. Nej, det har varit jäkla kul att vara med och inte minst att vara här och hålla pass. Alltså det har varit många tuffa matcher. Ja. Och jag tror med din lillebrorsa. Ja, lillebrorsa, kommer du ihåg lillebrorsa. Jättelillebrorsa. Ja. Tekniker. Ja. Mm. Hörrni, vad händer här nästa? Vad, Gritness, när öppnar det? Och när boken såklart, vad ska ni göra med? Jag vet att vi är ju superstolta att ni är i våran podd här. Jag vet att det är andra medier som rycker i er. Och så här, men berätta lite om närmsta tiden. Ja, nej, men våra träningsanläggningar, de öppnar vi ju i, den ena öppnar vi nu i november och den andra öppnar vi i 1 februari. Okay. Som det ser ut. Men framförallt så är det väldigt mycket med boklanseringen nu då, så att vi är väl i stort sett nästan först ute då. Oh, så att, men vi ska, det är nyhetsmorgon på söndag, nästa vecka ska vi till Umeå och vara med i God kväll. Mm. Vi ska vara med på tv-programmet efter 10, efter 5. Mm. Efter 10, efter 5. Ja, ja, och lite poddar. Och... poddar, det är radio. Andra poddar. Get out. Aftonbladet, Express. Nej, nej, sen så väntar de, pratar något Skavland och hade vissa intresse med ett framgångspodden, vi får se då. Men nu har vi varit med i den bästa podden, så vi säger nog nej där. Ja, ja, det tycker jag. Nej, men så det blir mycket några veckor då, men sen så... Så att, sen är det klart att när man väl är inne i julen så rullar det ofta på och det kommer massa förfrågningar och en del bra och en del värre än den andra. Mm. Det beror ju på, man får ju se hur boken tas emot. Men det är ju sådär med journalister, de snappar ju upp vissa spår och så kan de köra stenhårt på några grejer. Nu vill vi, sa ju det jag och Martin, att vi lägger alla kort på bordet. Alltså det går inte att skriva en bok och berätta en historia, liksom det man har varit med om. Nej. Om man ska göra någon form av mellanmjölk. Så att vi är också lite spända på hur folk som läser den tar emot den och hur journalister tar emot den och sådär. Men det är ju... Hur skulle du vilja att den togs emot? Hur liksom, vad är en bra, ett bra resultat? Förklart att den säljer mycket, men ja, vad ska man känna? Liksom? Nej, men jag tror en känsla av att lite den här att ingenting är omöjligt, att man är ansvarig över sina egna val i livet, att så här, trots att det var jävligt tufft så lyckades vi ändå med det vi gjorde på brottamattan, och att folk kan bli inspirerade av det. Och sen tycker jag att det är en spännande historia överlag och sådär. Så att
Men framförallt så skulle jag bli glad om man kan hjälpa någon annan som kanske sitter där. Det räcker att man hjälper någon. Precis. Så känns det värdefullt. Liksom. Mm. Men jag tror att igenkänningsfaktorn kommer att vara väldigt stor. Och inte minst nu vi pratar om spelmissbruk som är ett jätteproblem idag. Ofta så kanske man, som vi har upplevt då, på så nära håll. Då. Men framförallt så glömmer man bort de anhöriga. Och vi har ju också sett det från vår perspektiv då. Men framförallt så är ju syftet med hela boken, vi tror att vi kommer att inspirera väldigt många med boken, med vår historia. Jag blir jävligt lack när jag ser de här som gör reklam för spelsajter och som inte behöver göra det. Men vi tillhör de här 10%. Det är faktiskt bara 10% som har den här beroendegenen och liknande. Så att den står ju oss väldigt nära så. Men ta alla de här de kändaste inom idrott, friidrott, de har haft en tränare som har tallat på dem, de har gått igenom någonting, de går ut ändå med det här, och det här tror jag är en ny grej. Nu börjar vi prata om det här måste vara läskigt, och ena dagen har man allt, andra dagen har man inget. Och den stressen var det, men nu hamstrar man pengar på grund av ens barndom eller liksom, man har blivit påverkad. Men det formar en ju, och vi tror ju också som också skriver i boken att vi tror att utan vår historia så hade vi inte varit om vi har varit och kanske inte lyckats med de framgångarna vi har i livet. Och det är den här hela tiden dubbelbottningen liksom, att som farsan, han är en jättekärleksfull person i grund och botten, och så ser man liksom hur missbruket tar över och han gör jävligt hemska grejer som sårar alla runt omkring, och så har man liksom hela tiden de här två världarna att tampas emot liksom. Och sen så det gäller att skilja på person och missbruk. Det är det som inte är så lätt alla gånger. Sen kan man ju såklart inte acceptera att en människa gör sjuka saker. Man är ju ansvarig för sina handlingar sen när man gör. Men nu finns det ju så mycket hjälp att få. Man gjorde det man kunde med de kort. Man spelade de kort man hade liksom. Men för att återgå bara till det där med att få lyfta den här frågan, just för att det har skrivits mycket böcker om så här uppväxt med en missbrukare förälder och sådär, kanske alkohol, droger och så. Just när det gäller spelet så är det inte så många böcker skrivna i ämnet. Nej. Och terapeuterna sa ju det till oss att många gånger, nu ska man inte jämföra olika missbruk, men många gånger är spelmissbruket värre. Konsekvenserna runt omkring blir värre. Det är fler runt omkring som blir drabbade just eftersom ekonomin och allting dras in i det här. Så att den frågan måste ju lyftas upp på bordet. Så bara där har vi en beröringspunkt som känns väldigt viktig. Och som du säger, nu spelsajterna, de pumpar ju ut information hela tiden i alla kanaler. När farsan drev sina illegala spelklubbar, då var det ju liksom, det var ju svårtillgängligt spelet. Du skulle ju ner i de här lokalerna och liksom. Var det Flemingsberg? Ja, just de här, han drev ju Kortoxen, var väl en av de första där på Sankt Eriksplan. Årsta. Ja, han hade en Årsta och sen han har haft 3 stycken. Men den är ju jättekänd i de här. Om du frågar de som har hängt på Sovall och alla de här, så vet ju alla vilka de här klubbarna är. Men det var ju svårtillgängligt då. Och ändå var spelmissbruket utbrett ändå. Liksom. Men nu är det ju så himla lättillgängligt. Ja, nätet, det är så många som är beroende. Många liv som förstörs. Ja. Så är det. Nu ringer min dotter och jag vet varför hon ringer. För hon vill oerhört gärna ha era autografer. Hon har ringt mig och sagt det flera gånger, tränar ju ut så här. Så hon har sagt det, du får inte glömma, jag måste få deras autografer. Så nu har jag påminnt. Våga säga nej. Våga säga nej. Ja, jag ska fixa Tove, jag lovar. När hon har köpt boken kan hon få ett signal. Ja, precis. Hörrni, vi ska börja avsluta lite grann. Stort tack för att ni kom. Den här kameran har tyvärr dött, så jag kan inte liksom visa helbild här. Jag vet inte vad som hände. Ni såg att jag fick smyga iväg där mitt i podden. Men du hade ju bra koll innan och allt. Ja, men Tony, du kanske kan ta hand om tekniken lite nästa gång. Jag kan inte, får jag trycka på den knappen? Nej, hur fan är det? Nej, men verkligen, stort tack till er båda för att ni kom hit. Och lycka till med allt, verkligen. Och så ses vi på mattan, som jag brukar säga. Det gör vi, förr eller senare. Jag ser fram emot den här boken. Ja. Jag sätter på våran lilla outro här. Ni som har tittat, tack så jättemycket. Vi kan kolla in den där kameran kanske. Ha det bra. Ciao. Så ses vi. När kommer vi tillbaka igen, Tony? Vad blir det nästa? Hur ska vi kunna toppa det här? Ja, det är väl jag själv bara. Ja. Så det är en hel podd om dig, Tony. Det är det som kan göra det. Ja. All right. Ha det bra, ni. Ha det bra, hej. Tack. Nu får man de hör oss fortfarande, så får man inte säga dumma saker nu. Nej, nu ska man typ tona ut här lite grann. Nu stänger vi av. Är du säker?